Vi här i ettan håller oss inom landets gränser och visar Ingvar Oldsbergs sommarnöje från Göteborgs hamn. Oldsberg i hamn, Oldsberg i hamn. Vilken underbar kväll denna sommarkväll i den härliga Göteborg. Vi hörde husbandet, havsbandet som vi kallar det, med Carl Magnus Karlsson, med Henkan Thomsen, med Mats Jenseus, med Staffan Brodén. Idag förstärkta med Wojtek Goral och Jan Anders Bjerger. Framföra signaturmelodin i detta det sista programmet i den här serien av Oldsberg i hamn, direktsändning från Barken Viking. De sista skälvande timmarna av Göteborgskalaset 1997. Det är avslutning imorgon. Gäster vid bordet, mycket välkomna. Martin Ljung, Sveriges första ståuppkomiker och 80-årig jubilar. Gratulerar. Tackar och tackar. Vi har Viveka Lärm, författarinna. Gläder både vuxna och barn. Och vid sidan där, Marie Rådbo, naturvetare och forskare på ämnet rymden på Chalmers och Göteborgs universitet. Och på den här sidan, från Norge, Solveig Krei, världens första kvinnliga ubåtskapten. Och så Uno Myggan Eriksson, hedersdoktor minsann i nöjeshistoria och Lasse Dahlqvist expert. För det ska bli mycket Lasse Dahlqvist den här avslutande dagen. Men vi börjar med dig, Martin. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Ja. Vad har Göteborg betytt för dig? Allt. Eller i alla fall det mesta. Det var ju här i Göteborg som knäpp upp föddes. Och jag med den. Och det var ju här. Detta var 1952 och platsen var ju cirkus, gamla cirkusbyggnaden där och var för vårt kära Park Avenue där. Och där fick jag bland annat nöjet att göra en kär gubbe som heter Viking. Ja. Han var mycket svag den där mannen. Så svag att han inte orkade bort, kasta bort en tegelsten som han alltid gick och bar under armen så här. Och, men sen kom det fina med detta nummer, att mitt under medicinering och tablettintagande, denna veke man, så tog han plötsligt och gjorde en enhalsvolt med denna tegelsten under armen. Publiken satt som förstenad och skrek. Det gick in otroligt. Och det var inte skrivet. Det var Martin själv som akrobat. Det tog jag åt mig. Vi ska titta på det. För vi har bilder. Det? Vi har bilder på det. Det är där. Här har vi det. Ja. Är det jag? Ja. Den här tegelstenen, den bär jag med mig bara för att jag aldrig orkar kasta bort den. Exakt. Det är ju roligt. Jag har fått övergå till mitt ben också, annars ramlar huvudet på sne. Jätteroligt. Nu är det dags för en slurk igen. Nu är det dags för en slurk. Jaha, vad kan det röra sig om? Jaha. Det är en extra rulle med nervtrådar, ja. Jag har med mig. Mycket fyndigt. Det bästa beviset på min klenhet, det är i alla fall att förr i världen, när jag var stark och frisk, då kunde jag utan vidare göra så här. Håll på! Det skulle jag aldrig orka nu. Ja, det är ju helt bra. Otroligt. Vad väldigt fyndigt var det. Vadå? Det var mycket fyndigt. Ja, det var det. Ja. Och roligt. Ja. Och roligt. Och där är vi väl framme vid det stora ögonblicket. Nämligen, vid 80 år fyllda, fungerar enhalsvolten fortfarande? Och det ska vi ge svar på nu. Ja. Var vänlig, ta bort. Ja, var vänlig. Ha, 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 ha,
Ja. Nu är det spännande. Ja. Förberedelse. Ja. Jag fortsätter där han slutade. Fortsätter där han slutade. Så står vi då. Ja. Ja. Då. När jag var ung och stark, då kunde jag utan vidare göra så här. Tegelstenen. Tegelsten, jag har ingen. Ja, men ni ska ju ta fram en tegelsten. Nej, jag har ingen. Ja, men jag kan inte göra en våld utan tegelsten. Det är ju poängen. Nej, men herregud, har ni bok? Då skippar vi det här. Ja, det är möjligen så att det alltså var vårat misstag där. Vi fick inte fram tegelstenen. Ja, nej, vi låter udda vara jämn. Vi låter det udda vara jämn, ja. Så kan ni knäppa den där igen. Ja. Men det var Göteborg redan i tidigare skede för Martins del. Ska jag vara riktigt ärlig? Ja, gärna. Och varför inte bara det för en gångs skull? Så hade jag ju yrkesdebuterat redan 15 år tidigare, vid 15 års ålder, och även detta i Göteborg, nämligen som sjöman. Jag blev erbjuden av en stewart i Notviken att mönstra på en båt och åka ut i vida världen. Jag fort iväg till Göteborg, ut till, vad hette detta, Götaverken, dit man kom med en liten färja. Och jag slängde ner gepäcket i hytten, upp och ställde mig för den och började och skåda efter horisonten. Båten rördes inte. Och de kom och hämtade mig och sa, nu ska du ta och göra rent i hytten här nere i köket. 3 rotborstar, en hink vatten och mycket. Jag höll på en vecka med den jävla hytten där i köket. Och så småningom blev det rent i alla fall. Och vi la ut. Och jag gick genast och till. Och där var ju horisonten. Jag hade ju aldrig sett någon horisont. Så det blev en väldig överraskning. Och att det låg just där. Det var konstigt. Men efter 6-7 dagar, då var jag trött på alla horisonter. Ja, ja. Och då var det till höger och vänster. Men då anlände vi till Antwerpen. Och det var ett trevligt ställe för sjömän. Där fanns det inte kaféer utan schapp heter det. Med svenska namn. Kaffe Gävle, Kaffe Augusta. Och dit gick pojkarna på kvällarna och Martin hängde med. De tog på mig en hatt så annars hade jag aldrig kommit in. Sen när de skulle stanna kvar, då måste ju Martin åka hem till båten. Och då sa de, gå upp och så tar du en buss där det står Siberia Dock 70. Jag gick upp och frågade, Siberia Dock 70, varsågod, sa han. Jag gick in och stack vi iväg. Vi åkte länge och det började glesna bebyggelsen och det blev mycket träd. Till sist var det bara träd. Tänkte jag, det måste man spela och gick fram. Siberia Dock 17. No, Siberia Dock 17. Det var fel buss. Jag fick gått av. Där stod jag mitt i Belgien mitt i natten. Och visste inte vad jag skulle ta vägen. Fick jag se en liten prick komma emot mig sakta från andra sidan väg. Och kom närmare och gick förbi. Och när han kom förbi då sa, är du svensk? Ja, vad fan vill du, sa han. Då var han svensk. Och han räddade mig, tog mig tillbaka och skjutsade ner mig till docken. Och jag kom hem till båten och så småningom hem till Sverige. Och då tog jag en månad på vilo hem. Jag gjort det. Och så började jag med humor istället. Härligt, Martin. Ja. Du ska få återkomma lite mera, men vi ska ta lite musik emellan. Ja. Vi har Lena och Pernilla, Gunilla och Linda. Vet du vilka det är? Jag talas om dem. Att avgjutas med eller utan kaffe. Det handlar om Avec. Swing it! Find him by my door.
Det var väl härligt det, Martin. Och så vi har två scener, vet du. Vad sa du? Vi har två scener. Ja, jag ser det. Ja. Långt bort där, men den fungerar ju. Ja, jag och flickorna ser bra ut. Ja, det gör de. Härifrån också. När du var med Hasse och Tage och med Povel och sånt här, fick du påverka dina egna roller någonting? Det får jag nog säga att jag gjorde. Povel brukar säga, jag ger Martin julgranen, sedan klär Martin den. Ja, det är bra sagt. Det är bra sagt. Det är väldigt bra sagt. Jag fick till då små gubbar och små gester och så. Och så blev det då ett nummer. Hur firar du 80-årsdagen? Stillsamt. Ja. Med släkten. Familj och släkt i all stillhet. Det andra har man ju klarat av tidigare. Mm. Och det är härligt med fylla. Att fylla menar jag. Fylla. Ja. Du reser och det fortsätter med. Jag tycker om att leva och det vill jag också fortsätta med. Ja. Och när det blir tid för att åldras så drar jag mig tillbaka och åldras värdigt. Men roligt. Du fortsätter fortfarande och åker runt och uppträder? Ja, det gör jag. Olika restauranger, diskotek, ungdomar och sådär. Fester, familjer. Vem tycker du är rolig i dagens Sverige i övrigt? Alltså, i övrigt? Ja, då blir det svårare. Ja, det blir... Då måste jag börja tänka. Nej då, det finns många roliga. Även om jag inte kommer på något just nu. Men visst finns de där. Ja. Vad gör du helst på fritiden, Martin? Jag håller mig gärna ute på min ö. Djurö, Stockholms skärgård. Mm. Tidigare spelade jag golf, det jag lagt av med. Jag vill ha min tid med familjen och sitta och fiska. Och... Norrlänning och norrlänningarnas humor tas ju väl emot av publiken uppenbarligen. Finns det någon speciell ingrediens i den norrländska humorn som gör att det slår, tror du? Det anser jag väl inte. Ja, det är klart... Folk skrattar med lite extra när man säger är det inte Finland Olsson som säger men herregud, det är inte dialekten som ska gälla, det är i alla fall orden innehållet som det är det. Men vi ska ha en viss verkan också att man har lite dialekt. Vilken figur har varit roligast att göra? Det är en omöjlig jag fråga. Jag har turen av så många roliga figurer. Massor. Finland, viking, Guben, Loddan med Hasse och vi ska klara av det. Jag har haft otroligt tur att ha fina nummer så att jag sätter inte det ena framför det andra utan jag tycker det har varit jätteroligt och bli road av publiken. Det har varit jätteroligt att du ville komma till oss och att du roade oss och nästa gång ska vi ha en tegelsten i lovar jag. Ja, ni får ta fram tegelstenen. Men nu vill vi överlämna något annat istället. Vadå? Nu blir det ingen tegelsten ser du. Nu kommer det att bli blommor till Martin som jag vet vill gå härifrån och upp till hotellet och ta det lite lugnt. Får du bära med dig de där grejerna. Så där. Det brukar alltid vara brudar som skickar över brudar. Ja, det brukar vara brudar. Ja, ska vi få... Kom här. Så att det blir lite ordentligt detta. Då blir det blommor. Ja, så. Ja, tack. Tack så mycket. Martin Ljung, tack så hjärtligt. Tack för att du ville komma. Ja, underbart. Still going strong, som ni märker. Tall Ship Race, det avslutas ju imorgon. Alla dessa hundratals fartyg som har kommit hit från 28 nationer. Vi ska ta och besöka med Janne Bylunds hjälp.
ett ryskt sådant som heter Sedov. Ja, vi är ombord på Sedov från Murmansk, ett ryskt fartyg som är den största segelfartyg som finns i världen. Det är en så kallad fyrmastad bark där. 118 meter lång, 15 meter bred, 32 segel, och när de spänner ut alla segel så täcker de en yta på 4200 kvadratmeter, så det är en riktig höjdare. När de har spänt ut alla segel och kör för full fart och så länge vinden tillåter det så går den 17 knop. När de kör för motor så går den bara 8. Så det är en riktigt stor. Något annat som är störst med den här båten, det är antalet donationer. För allting kostar på den här båten. En liten donation, 20 kronor för att gå ombord. Vill du gå ner och hälsa på besättningen kostar det en 10 kronor. Prata med någon i besättningen kostar lite pengar. De har lite lotteri och andra saker. Så att ekonomin är inte den bästa. Sen har de lite försäljningsställen också där de visar hur lätt kommunismen övergår till kapitalism. För här säljer de ut Lenin på små pins, små vykort på båten, och har lotteri pågående hela tiden. Och alla ryska fartyg har en sjögud som de tillber för att de lyckligt har kommit i land. Och världens största segelfartyg har en sjögud som heter Inner Osvary. Tack så mycket, Jan Bylund. Han kommer att återkomma senare i detta vårt sista program från Viking. Nu ska vi tala om Lasse Dahlqvist, och Uno Myggan Eriksson finns här vid min sida, expert på området. Men innan vi gör det möjligen, så några bilder från Brännö som var Lasse Dahlqvists kära sommarställe genom åren. Han är ju född i Göteborg, uppvuxen i Stockholm, men ankrade västkusten genom somrarna hos morfar ute på Brännö. Han finns alltså i allas våra hjärtan oavsett den geografiska tillhörigheten. Hade vi bilderna? Kom de någon gång? Där är de, ja. Där ser vi dem. Bilderna utifrån det vackra Brännö. Ja, visst. Och där är Liseberg. Och där omfamnas statyn av Lasse Dahlqvist. Ja, Uno. Vad var det för människa, Lasse Dahlqvist? Var det en god vän till dig? Nej, jag skulle skryta om jag sa det verkligen. Därför att Lasse Dahlqvist var ju sådan så att han släppte inte någon in till sig. Du vet, om han gick på stan så var det inte så att man gick fram och slog honom på axeln och sa hej, det är dans på Brännö brygga nu. Det tyckte han inte om, utan han höll folk ifrån sig. Jag åt ju på samma ställe som han i 20 år, lunch på Park Avenue. Och han satt vid det bord ensam, och man gick inte fram och satte sig vid hans bord utan vidare. Utan man satte sig där man tyckte man borde sitta. Och så kom han möjligen, i bästa fall, efter en stund och tillät att man talade till honom. Alltså. Han var ju strikt alltid igenom. Han var ingen sån där folkens man riktigt. Han var alltid gråa byxor, alltid sån där snygg kavaj med knappar i. Och alltid elegant på alla sätt. Och han var ju inte någon sån där riktigt lustig kurre. Han skrev visor som är fantastiska, tycker jag. De säger alltid Evert Taube, säger de. Ja, det kan man väl säga, och det kan jag också säga. Men Lasse Dahlqvist är bra, man ska inte jämföra honom med Taube. Det är två skilda distanser. Jag menar, Taube är ju en klar poet. Lasse Dahlqvist var någonting annat. Han var, framförallt när han skrev visor, tycker jag, en mycket bra journalist. Han kunde skildra ett skeende, och dessutom så kunde han göra en dialog. Har du tänkt på de här fantastiska raderna? Kors var det vimlar av segel idag. Är det kappsegling? Nej, det är lördag. Det är väl en dialog det, om en fullständigt enastående dramaturgi i tre repliker. Det är bra gjort, och det förekommer ofta i hans visor där. Kanske lever av, jag vet inte hur många visor han skrev, men han sjöng in lite grann över 500 titlar. Det lever väl kanske 20 visor idag, och det finns ju ingen fest i Sverige utan de krokar arm och sjunger det var dans på Brännö brygga. Han kommer alltid att leva, det är jag övertygad om. På tal om på dans på Brännö brygga, så var det en gång jag satt på Park Avenue, och plötsligt så kommer han fram från sitt enskilda majestät där borta där han brukar sitta vid räcket, och så sa han, följ med mig in på det här rummet ett tag. Han hade ett rum stående där uppe. Och där var det piano, och så satte han sig vid pianot och så spelade han en ny sak. Det var så att de som
hade seglat runt Kap Horn, och där hade han ju gjort redan 1927 eller någonting. De hade en internationell förening och har väl fortfarande, och den kongressade i Stockholm. Och han sa att jag har fått i uppdrag att skriva en visa som ska sjungas där utav medlemmarna. Och det är den här, och så sjöng han den dels med svensk och dels med engelsk text. Och så sa han, vad tycker du? Ja, så jag, det låter ju som alla de andra. För man vill ju inte uppmuntra allt för mycket kanske. Ja, så gick det några veckor och så träffade jag Lasse. Och så sa jag, hur gick det i Stockholm? Jo, det var fantastiskt, sa han. Du vet, det var ju på Spegelsalen på Grand. Och det satt ju från hela världen då, du vet. Och kungen var där, så du. Och det var fint. Och det sjöng, det hade fått texten på engelska och svenska. Och sjöng allsång under min ledning. Och så gick jag och satte mig vid mitt bord. Och då kommer det fram en hovman från kung Carl Gustavs bord. Och säger, jo, hans majestät tyckte det var mycket trevligt. Men kunde, han säger att kunde inte herr Dahlqvist sjunga, det var dans på Brännebryggan. Ja, så Lasse Dahlqvist, det är lite besvärligt för de är utlänningar och sådär, men okej. Han gick upp på scenen och fick folk att kroka arm och sjunga, det var dans på Brännebrygga. Och så när han gick ner så gick han förbi kungens bord. Och då reste sig kungen och sträckte ut handen tvärs över bordet och sa, bra gjort, herr Dahlqvist, nedrans klämmig låt. Och det är ju kungsord på att det är en bra låt där. Vi har ju en film att titta på, Masthuggspojkar också. Ja, det är ju den riktiga, Göteborgs, riktiga Göteborgsfilmen, Vi Masthuggspojkar. Här kommer Lasse Dahlqvist och här finns Åke Söderblom, Ludvig Enzel, Bengt Åke Bengtsson. Och Gabby Stenberg tror jag med, ja, också, va? Ja, hon är med, men mm. Inte, inte den här, nej. Den handlar om hur Mac till gamla Sverige om Mr. Mac, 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 den unge mannen som blir kär i den vackra flickan, det är väl Gabby Stenberg i det här fallet. Den här filmen, Vi Masthuggspojkar, den tycker jag Göteborgs stad skulle visa en gång om dagen på en biograf i Göteborg hela året. Det är den enda riktiga Göteborgsfilmen faktiskt. Vad ansågs han vara egentligen? Var han poet, kuplett, revyförfattare eller... Han var framförallt visförfattare och sångare uppträdde ju gärna, men han hade ju en massa sociala engagemang också. Han ledde ju den här amatörparaden i Göteborg till exempel, och han var ju med och valde Lucia alltid, och han skrev i Göteborgsposten, och han var en aktiv människa, en man att se upp till. Man har, det har varit olika tider i hans historia och Göteborgs historia, att de har sett ner på honom lite grann då och då. Jag har alltid varit så arg på det. Jag tycker inte man ska göra det. De har sagt, och jag hörde det bara för en vecka sedan, en som borde veta bättre, som sa det var andra som skrev hans visor. Vad är det för dumheter? Han skrev sina visor själv. Han visste vad han gjorde i varje stund. Han var en bra människa. Och det är inte så vanligt med det. Dessutom skrev han bra vers faktiskt. En som vet vad han talar om, Uno Myggan Eriksson. Tack så mycket. Nu ska det handla ytterligare om Lasse Dahlqvist. Med mer än 25 år på scenen, musikalartisten Ulf Kjellvik. Idag har han med sig Gitt Krage, Allan Hansson och Hans-Erik Gillestedt på dragspel. Husbandet lika så. Jag säger varsågod. Det finns så många musikaliska klinoder som man vill höra om och om igen. Ty just en melodi kan ha så många episoder som är förknippade med det. Jag hör en fågel som sjunger i det blå. Den andra svarar, till livet är ju så. Det är om kärlek som de sjunger dessa två.
det är min musik. Jag hör en ton från en smeksam violin och ser framför mig din bild i fantasi. Jag minns du sa det när du hörde melodin. Det är min musik. Kärleken sång, en sång som har tusen harmonier. Kärleken sång, en samling av hjärtats melodier. Den kan bli vild och ge hårda, grymma slag. Den kan bli mild som en ljuvlig sommardag. Det är den sången som vi älskar, du och jag. Det är vår musik. Kärleken sång, en sång som har tusen harmonier. Kärleken sång, en samling av hjärtats melodier. Den kan bli vild och ge hårda, grymma slag. Den kan bli mitt som en ljuvlig sommardag. Det är den sången som vi älskar, du och jag. Det är vår Gitt Krage, Ulf Kjellvik, det är min musik, och Myggan sufflerar med och säger att det är också filmmusik det här. Barnböcker och vuxenböcker, Viveka Lärn. Det kan inte hända, det är omöjligt. För mycket fantasi, skrev läraren i din uppsatsbok. Ja. Men ändå var det möjligt. Ja, det visar sig att man får lov att ha fantasi. Alltså det är de... Det finns många underbara lärare, men det har alltid funnits sådana som just säger för mycket fantasi. Och de skulle man gärna vilja tala lite med. Ja, var fantasin din bästis under uppväxtåren? Ja, definitivt. Och är det fortfarande kanske? Ja, absolut. Jag förstår inte hur man klarar sig utan. Nej. Nu sitter du uppe i Lysekil och skriver. Ja, jag skriver. Från och till. Ibland ja. Sitter jag i Göteborg, ibland sitter jag i Lysekil och jag skriver. Mm. Vad håller du på med nu? Ja, nu, meningen var ju inte att du skulle fråga det, utan du skulle fråga vad jag just har avslutat som kommer att publiceras i höst. Men säger, om du men frågar du, vad jag håller på med nu faktiskt inte på med någonting. Nej. Men då säger vi så här istället, vad är det som just är avslutat? Åh, tack! Ja. Jag har just avslutat, lustigt att du frågar det. Ja. Jag har just avslutat tre barnböcker som kommer nu i höst och en roman för vuxna som också kommer i september. När blir det bokform av dina fantasier? Det dröjde väldigt länge. Jag blev oerhört refuserad i många år. Jag var journalist, men jag hade tänkt till att jag skulle bli journalist och barnboksförfattare. Det tänkte jag när jag var 11. Tänkte jag, snart är jag en av er, tänkte jag när jag läste böcker och läste tidningar. Och det blev så att jag blev journalist och sen började jag skriva böcker. Men det tog, alltså, jag fick verkligen tillbaka solkiga manus med tryckta besked att ja, visst, uppenbart att ingen har läst dem, så. Men till slut så gick det ju, och sen har det kommit ganska många böcker då. Du var verksam på Göteborgs-Posten under många år. Din pappa Hubert verksam i USA under en period. Så ja, det är klart att det var då jag passade på och var på greppen när han var i USA, så ja. Ingen skulle säga just nej, att han hade skrivit mina artiklar och Lex Dahlqvist, utan jag var på GP några GT några år. GP GT Aftonbladet.
och sen på tv lite. Och sen blev jag författare på heltid då. När föddes Eddie? Eddie föddes... jag vet inte när. Jo, 70 ungefär. Eller vad är det? 90, vad har vi nu? 90 var det då? Ja. Det går så fort. Ja. Det var 90. Kanske också en oväntad fråga. Ja, väldigt. Ja. 90 föddes han. Ja. Just det. Det fanns ju elektriskt ljus. Då föddes han i en bäck. För att jag gick och tittade på en bäck och så tänkte jag, i en sån bäck kan man tänka sig en annan person som då skulle vara ganska lik mig när jag var liten, som ofta satt vid en bäck och tittade på Eddie. Som sen då blir julkalender och så här. Det som är intressant, Svante. Ja, det är roligt att du nämnde det. Ja. Det är jag glad för. Därför berätta att det, om det är projektet. Ja, det är alltså dyslexikampanjen, finns någonting som pågår då temporärt. Och som då förstås vill sprida upplysning om dyslexi. Att alla inte har lätt för att lära sig läsa och skriva. Och, det är oblindhet. Ja, det är oblindhet som det heter för. Och då Bengt Westerberg, som är ordförande inte bara för friidrott utan även just för dyslexikampanjen, han frågade mig förra hösten om jag kunde tänka mig att skriva en bok som skulle delas ut till alla första klassare, vilket då blev det här resultatet, blev Svante, så den delas ut nu till alla, så att den som har det väldigt svårt kanske fattar att man inte är så udda, att man inte behöver vara borta för det, och även de som är så som flickan här är så där jättekäck som jag själv var och älska och börja skolan då, att de förstår att det finns de som inte har det lika lätt. Det är det som är poängen med den, och jag hoppas att det går fram. Det vore en viktigt stor glädje. För nu börjar ju skolan. Ja, nu börjar skolan. Det är bra att få fram det där budskapet, Svante. Träffade, ja, du såg Martin när han uppträdde Martin tidigt. Jung, ja, när jag var, jag tror jag var 6 eller 7, då var jag med min pappa på premiären. På att knäppa upp och fick sitta längst fram. Ja, fantastiskt. Så på Vilhelmin kom i en pyjama, så allt var... Man var ju jätterädd. Det, vi ska säga det också, för det är många som har ringt här och menar på att skicka vi iväg Martin, men det har vi inte gjort, utan det är så att han ville gå själv. Han ville gå. Nu ska vi gå över till någonting helt annat. Tack så mycket, Vivica. Till Janne Bylund som har varit över på andra sidan, där borta där båtarna finns, de stora fartygen. Och du menar så... På den sidan. En kär tradition i skeppar- och sjömanskretsar det är att besättningen klipper sig när de kommer i land, och här gör de något som kallas för crew cut. Och dels betyder det korthårig, och dels betyder det att besättningen klipps. Och vi ser, jag ska inte säga att det är skräckexempel, för de här tjejerna är duktiga, de är från Göteborgs frisörskola, så att det är lite ordning på dem. Även om det är en del som tappar väldigt mycket hår här. Ni har precis startat det här. Är det någon som har tagit en riktig crew cut som ni har sett här? Nej, inte än. Detta är första omgången så att säga. Ja, okej. Okay. Vet ni om det blir många sjömän som kommer hit och ska klippa sig? Nej, vi hoppas det. Vi hoppas det, men troligtvis blir det väl det. Ja, allt som är gratis är ju gott. Ja, visst. Ja, jag har varit där som ni ser i flera timmar. Där ute och blivit kapad. Det var alltså crew cut. Crew cut. Cut i sak, kanske man kan säga. Marie Rådbo, naturvetare, ja, roligt, och forskare på ämnet rymden på Chalmers och Göteborgs universitet. Och vi får ju begränsa det här ämnet, för att rymden är ju hur stort som helst. Finns det liv där ute, tror du? Var det att begränsa det? Ja, men jag tänkte det kan vara ja eller nej. Det vet vi ingenting om, så det går inte att svara varken ja eller nej. Men det är väl ganska troligt att det finns liv någonstans, eftersom man tror att det bildas planeter runt stjärnor automatiskt. Och de flesta anser att om det finns förutsättningar för liv att uppstå, så bör det också uppstå. Men sen är nästa fråga om vi kan få kontakt med några sådana varelser, eftersom rymden är så ofantligt stor. Det vi har haft kontakt, det är ju med Mars och med amerikanerna och Pathfinder som alltså har varit där. Varför skickade man iväg Pathfinder? Det är ju intressant att studera Mars av många skäl. Naturligtvis är det ju väldigt intressant att se om det har funnits liv på Mars. Och när vi då pratar om Marsliv så menar vi inte sådana där små gröna gubbar med antenner eller någonting. Utan det är bakterier, eller mycket primitivt liv. Och det vill man undersöka. Dessutom så vill vi undersöka Mars för att med stor sannolikhet så har det funnits vatten på Mars. Men det finns det inte längre. Och då om vi jämför med jorden, så genom att studera Mars så skulle vi också kunna
kanske förstå varför vattnet har försvunnit på Mars. Skulle det då kunna bli likadant på jorden? Så vi kan lära oss både om jordens förflutna och om jordens eventuella framtid. Det är väl också en planet där människan, den jordiska människan så att säga, skulle ha möjlighet att fungera, va? Precis, det är faktiskt den enda planeten dit vi skulle kunna åka. Visserligen så ligger ju Venus lite närmare, men på Venus är det 500 grader. Lite i hetaste laget då. Så att Mars är den enda, och dessutom så är Mars ganska lik jorden. Har också ungefär samma dygnsrytm som vad vi har. Har årstider och så vidare. Men det är säkert en ganska avlägsen framtid. Man kan tänka sig en framtid alltså, om vi tittar långt fram, att det blir gruppresor dit. Ja, jag tror inte du och jag får åka med på den här gruppresan. Men det är en mycket, mycket lång framöver. Nu pratar vi om tusentals år antagligen. För på Mars finns det ingen atmosfär. Och det hade vi inte hört om det här heller. Där finns ingen atmosfär, och det betyder att om vi skulle kunna kolonisera Mars så måste vi skapa en atmosfär. Och det tar mycket lång tid. Marie, om tekniken funnits, skulle människokroppen då klara av att färdas i ljusets hastighet? Nej, den skulle inte klara av att färdas i ljusets hastighet. På grund av en mängd faktorer. Ja, det behöver vi inte gå in på, men svaret räcker där. Svaret är nej. Det finns ju ytterligare dimensioner. Finns det en fjärde dimension eller kanske ytterligare några som vi inte känner till? Det är mycket möjligt att det finns. Och när man då diskuterar att färdas i rymden så talar vi hela tiden om vårt sätt att färdas. Och eftersom det är det enda vi känner till. Men det kan ju tänkas att det kan finnas andra sätt, men vi kan nog inte ens fantisera om hur de sätten skulle vara. Men det är intressant att tala om det, och det var jättetrevligt att du ville komma till oss. Inte i vår generation blir det ingen resa i alla fall dit upp. Ingen gruppresa. Men möjligen någon gång senare, vem vet. Bylund, han är ju oerhört snabb. Jag vet inte vilken dimension det handlar om där. Men nu är han på den här sidan, nere på kajen. Varsågod. Jag tror jag vet varför rymdvarelserna inte har tagit kontakt med oss på jorden. För om ni tänker efter själv, vi har börjat se på tv och tillverka tv-apparater vid 60-talet. Och de tv-programmen har ju gått ut som tv-vågor ute i yttre rymden. Så de kan ha suttit då, de här rymdvarelserna, på Sirius B, sin hemplanet, och fått våra tv-program hemskickade sedan länge. Och tänk dig själv, du sitter då hemma på Sirius B-planeten och så får du hemskickat i vardagsrummet tv-program som Vilse i pannkaka med storpotäten, eller Broste Broste med Claire Wickholm, eller Rena Natta eller någonting annat. Skulle du vilja besöka en sån planet då? Eller ännu värre, ta kontakt med invånarna, vad kan de vara för någonting? Men jag tycker det är viktigare med andra, viktigare små frågor faktiskt. Som till exempel, varför kan man inte kittla sig själv? Varför får man inte gåshud i ansiktet? Varför får man inte bokstäverna i bokstavsordning på en skrivmaskin? Och hur pumpar man upp pingisbollar till exempel? Alltså sådana små frågor tycker jag är oerhört viktigare än det här rymden, krig och miljöförstöring och sådana saker. Och till exempel, varför finns det en glass som heter Mövenpick? Det låter ju som en sjukdom. Och vad händer med mögelost när den blir gammal? Blir det mer mögel på den också? Och det här grejset som man får i ögonvrån när man ligger och sover, och så vaknar man, så är det sånt där grejs. Vem är det som lägger dit det? Är det John Blund eller någonting? Och hur kan det komma sig att alla människor sitter och petar näsan när de sitter och väntar vid grönt ljus, vid trafikljusen? Det är sådana frågor som jag tycker är oerhört viktiga. Men vi får väl ta ett annat program för det, Ingvar. Jag vet inte vad du säger. Ja, det kräver ju så mycket längre tid. Jag menar, rymden och universum klarar vi av på 4-5 minuter, men vi får väl göra det i något senare sammanhang. Solveig Kreig, mycket välkommen. Norska ubåtskapten, är du den enda kvinnliga i världen? Ja, så vitt jag vet så är det. Var det för 2 år sedan, och jag tror framdeles att jag är ensam om akkurat det. Varför blev du det? Det var ingenting som jag hade bestämt mig för lång tid i förväg. Det var mer eller mindre en tillfällighet att jag startade i marinen. Efter videregående skole så visste jag inte helt vad jag skulle ta till mig. Så jag sökte om utdanning i försvaret och tog en teknisk utdanning. Och efteråt så gick jag på sjökrigsskolan och valde då att gå ombord i ubåt. Det virket lite spännande, och samtidigt var Norge i färd med att köpa nya ubåtar. Hur tas du emot på båten där, en kvinnlig chef på ett mansdominerat yrke så att säga? Jo, det går helt fint det.
Gör du det? Ja, ingen problem. Du har satt dig i respekt där. Ja, jag tror det. Det kanske är så att under de här stressmomenten och så vidare och under press, kvinnor kanske är bättre där än vad män är. Ja, i många situationer så tror jag faktiskt att kvinnor är ju psykiskt starkare än män. Så. Ja, för det krävs ju psykiska egenskaper för att kunna arbeta så långa perioder under vatten, förstår jag. Ja, det gör det. Det är inte vem som helst som är på ubåtar. Det är, för det första så är alla ombord är där frivilliga. Och för du går ombord så må du genomgå en grundutdanning på säkerhet och samtidigt företa en uppstigning från 20 meter i djupet och upp. Men det föregår i en tank där vattnet är över 30 grader, så det är ganska behagligt. Ja. Hur påverkas människokroppen om man är under ytan under långa, långa perioder? Jag tänker på, vi har ju speciella cykler som människor. Ja, vi lever i en kunstig atmosfär för att vi har inte naturlig lys. Det är kanske det som är det största, men vi byter ju luften med jämna mellanrum, så det är kanske det att vi inte har någon vanlig dagsljus att se till varje dag som vi märker mest. Du ångrar inte idag att du tog den här banan? Nej, det gör jag inte. Nej, har Gro Harlem Brundtland betytt någonting där för att få in kvinnor i olika framträdande positioner i Norge? Hon har väl drivit lite kampanjer för det överhuvudtaget? Jag tror nog det, att det har betydligt för kvinnor i många yrken det, att vi har haft en statsminister som har varit kvinna. Men i helt tatt så är Skandinavien ligger föran alla andra länder, det gör det. Du, vad har du för fritidsintresse? Ja, att vara på ubåt medför att man inte har så stora fritidsproblem. Kommer ju upp någon gång. Ja, vi gör ju det. Så jag brukar min fritid samma med vänner och likar att vara på sjön när jag har fri utom att vara på ubåt. Och ja, fiska lite i älvar och vatten och läsa lite. Och det är kopplat till vatten, mycket av det du håller på med då, så att säga, både arbetsmässigt och fritidsmässigt. Men på båten då, när man är ledig några timmar, vad gör man där? Är det... Ja, då spiller man spill och ser lite video och läser och skojar med varandra och sover och äter. Vilken härlig dialekt du har. Var kommer du ifrån? Kommer från Nord-Norge. Underbar dialekt. Vilken plats där? I Vesterålen. Det är omkring... På samma höjd som Kiruna, väst av Narvik och ute i en skärgård faktiskt med massa fjäll och öar och flott natur. Mycket trevligt att du ville komma till oss också. Vi tuffa tjejer vi har. Vi hade ju här om kvällen också en flicka som heter Paula Törnqvist som var kvinnlig kapten på SAS och visste exakt. Man stakar ut karriären så och är målinriktad. Ja, hvis du ska bli ubåtschef så må du göra det någon år i förvägen och så jobb upp mot toppen. Men det är inte uppnåeligt för kvinnor. Som ubåtschef jobbar man upp mot toppen, ja. Båten heter Uredd. Hette båten Uredd? Ja, så alltså, det uppfattar inte jag. Ja, jag har tidigare varit chef på en båt som heter Kobben, men sist måndag så blev jag chef på en båt som heter Uredd. Det är bra namn. Så läckert. Ja, det är jätteläckert namn. Tack så mycket. Tack. Nu ska vi ha Avec på nytt. Lasse Dahlqvist, Potpurri minsann. Varsågoda. Dans någonstans, någonstans är det dans. Det är dans på brännande brygga. Trevlig musik. Ja, vad var en vals utan dragspelet stod. Och en dans på Brännebrygga är för många ett stort äventyr. Där i glädje och fest se där ute i väst blinkar vingar fyr. Ana har legat med papillotter i natt och satt extra rött på kinden. Hon vart och hämtade
satt sin lilla ljusblåa hatt ur en påse upp på vinden. Peda har köpt sig en klänning på Grand Bazaar. Ryggen är nästan bar, prislappen sitter kvar. Bänke har tisslat och tasslat mest hela dagen. Ja, vad är det som viskas på stan? Jag är en liten gåsapåk från Skåne. En skåning som ni vet är alltid trygg. Och fast jag är så nära sol och måne, så är jag säker på min gåsarygg. Långt under mig så ligger som en tavla det vackraste i världen man kan se. Både skogar, sjö och strand blir ett enda sagoland när man ser det lite grann så här från ovan. Jolly Jolly Bob var en glad sjöman som var född i Aberdeen. Han var mästrad av och gick nu i land för en tös från Golders Green. Hon var anställd i baren på ett ölcafé. Ja, bara det var värt entré. Hon älskade Jolly Bob på många sätt, men mest för han giggade så lätt. Och runt omkring stod alle man och sjöng och klappade takten. Och Jolly Bob han giggade för vid och kärleks skull. Aria, aria, han hade lärt sig rätta takten utav dunket från maskin. Aria, aria, ja det var Jolly Jolly Bob från Aberdeen. Jolly Jolly Bob var en glad sjöman, han var född på Brännebrygga. Tack så mycket Avec för detta portpurri. Ska vi gå över till balalaika, Bylund och en balalaika, eller några i kombination, det kan bli vad som helst. Я не в добрый час. Vackert i Göteborgs hamn. Väldigt mycket båtar, mycket folk. Vi har ju pratat om ubåt och vi har pratat om rymden. Och då är din nya bok har en ganska intressant titel där idag. Ja, min nya roman. Den heter Livet på marken är inte lika lätt. Det är mitt emellan det där. Resandet i rymden, tidsmässigt när man ser på tv och filmer och sånt där, det går ju blixtsnabbt. Men verkligheten är inte riktigt sådan. Nej, filmerna har inte någonting med verkligheten att göra. För att i verkligheten så har vi rest till månen. Och det tog 3 dygn. Och månen ligger väldigt nära jämfört med allting annat. Skulle vi resa till den närmaste stjärnan, bortsett från solen, så skulle vi inte hinna fram och tillbaks under vår livstid. Men i de här filmerna så är det ju väldigt enkelt. Från den ena dagen till den andra eller från morgonen så kommer man fram på kvällen. Och det är där problemen ligger, att kunna få kontakt. Ja, då blir det ju dumt att anordna charterresor dit om man inte klarar av det under sin livstid. Nej, du kan inte komma hem och berätta sen hur det var. Så det är lite bagage. Tråkigt. Ja, mycket bagage får man med sig också. Ja. Ja. Vi är i Portpurit här, så var det Edvard Persson... låt, trodde man ju. Ja, det kallas det ju, men det var Lasse Dahlqvist som skrivit den. Han skrev ganska ofta för
Edvard Persson, och han berättar själv att han skrev just för det röstomfång som Edvard Persson hade, och det skulle vara mycket heltoner. Det var noga på i rimställning ofta, så att han fick bräka på ordentligt där med den skånska rösten. Ja. Nu ska vi gå från detta mycket intressanta samtal över till Baywatch, och hur gör man det? Jag vet inte, men här är det. Ja, finns det något mer sommarlikt än ett gäng livräddare? Vi har haft ovanligt mycket drunkningsolyckor i Sverige, och det är lite tragiskt. Och jag hittar svenska livräddare. Och för er som har sett på TV Baywatch och så förstår jag att ni är lite besviken faktiskt. För ni är ju för ful för att vara Baywatchare alltså. Ja, det är väl tyvärr så. Men simma kan vi i alla fall, och förhoppningsvis så räddar vi ju liven. Och det, när det behövs. Det är skillnaden. Vad gör ni här ute på Eriksberg nu? Det är för att bevaka om folk skulle råka ramla över kajkanterna. Försöka vara först, och om vi inte är först så ska vi vara den bästa tvåan i alla fall på platsen här, för att göra den insats som behövs för att inte det ska hända någonting här och nu. Men ni har kurser också. Man ser här att ni lär folk viktiga saker, hoppas jag. Ja, vi tycker att det är viktigt att så många som möjligt får prova på livräddningsmaterialen som finns. Det är bojar och det är liner här som får öva på att kasta bara, så de vet vad de ska göra om de har en kompis som ligger i en isvak eller ute i vattnet. Jag har en liten förfrågan då, eftersom jag älskar ju Baywatch. Det är ju ett av de bästa program som finns, och att vi ändå kunde efterlikna det på bästa möjliga sätt, att vi tillsammans kunde visa hur nära de är verkligheten, och att vi kan närma oss dem som en ren fiktion. Ja, det var en trevligt att se Bylund som Baywatch-kille i nästan slow motion i steget. Nu är vi inne i de sista skälvande minuterna av den här serien som alltså har pågått i 3 veckor. Från Barken Viking i Göteborg. Göteborgskalaset fortsätter ytterligare en dag. Ikväll lite senare så är det Michael Jackson på Ullevi. Så det är 2 stora evenemang i stan denna afton. Vi ska säga det att Latitude, vårt marina magasin som sändes under våren, nu kommer med en ny upplaga, en höstupplaga, och det är på måndag premiär för det klockan 20:30. Vi ska sluta denna sköna augustikväll med Dahlqvist, självklart. Morfar har berättat, men där har du något att tillföra. Ja, vem var morfar? Jag ska berätta hur morfar var. Det var morfar till Lasse Dahlqvist. Han bodde naturligtvis här ute i skärgården och på Brännö och var överlots. Han heter Rudolf Lange, och det var han som berättade historier för grabben Lasse Dahlqvist, och han omsatte dem senare i vers och musik. Ja, då har vi det. Kjellvik, varsågod. Tack för oss från Göteborg. Tack allihopa. Morfar har berättat. Ulf. Solen i havet försvinner, rodnande himmelen brinner, stolt mot en flammande purpuridån ser jag vinga fyr. Blånande skymning dig tänder, hjälpande armar sänder ut över havet mot sökande skepp som mot hamnen styr. Hör hur vinden klagar, känn hur det doftar av tång, se hur vågen jagar, lyssna till västkustens sång. Morfar har berättat om skepp som har seglat i kvar, om bragder av män som har kämpat sitt liv emot storm och hav, skölda av fräsande sjöar. Ett pärlband av öar, Styrsö
och tonse och känse och bränne. Jag älskar din. Stormiga minnen i givet, solljusa dag jag fördrivit, badat och fiskat och kajkat i båtar på pojkmarin. Ner vid Helena, där stod jag när lotsarna kom, lika trygg i bena. Ja, det var jag som en utav dem. Morfar har berättat fantastiska saker för mig om Lasse i gatan som ännu i stormnätter visar sig. Elden i spisen har slocknat, utanför nattmörkret tjocknat. Endast en blinkning, ett vänligt godnatt ifrån vid.